Ja, nu är du ut genom den där dörren och sen upp för trappen. Fort som fan. Bakom dig, Hagen. Rakt upp. Hagen! Ja, sorry. Rakt upp, rakt upp. Shit. Yes, han är nere. Åh, oh, fel vapen. Är det någon där eller? Nej, där! Vad fan? Du är uppe. Nere, nere! Nu var... Fan, jag slösar en. Gymmet, går vi in. Såg en där inne. Är det sista kvar va? Här, den här. Ja, han har shotgun. Gym, gå två där, två på gym. Ja, han måste göra det. Tänkte skrämma honom. Nej, fan, han är i trapporna, i trapporna. Ja, jag går ner. Yes! Nice! Ja. Oh, ja. Nu kan vi sova. Så ja, precis. Jag ska spara den här filmen, jag ska lägga upp den. Jag ska lägga upp den så jävla hårt. Vänta lite. Det är så där vi ska spela. Mm. Helt klart. Vänta lite. Kan ni vinka allihopa? Vinka nu. Hej, hej! Okej, okay, nu ska vi spara den här.